Sankt Olofs kyrka, eller Skanörs kyrka som den också brukar kallas, är den enda medeltida byggnaden i Skanör. Under första delen av 1200-talet började man uppföra det som idag är den östra halvan av långhuset i den nuvarande kyrkan. Men man har invid kyrkans norra mur hittat spår efter en ännu tidigare kyrka. På 1300-talet förlängdes kyrkan västerut och tornet byggdes. Nästa ombyggnad skedde på 1400-talet. Då revs det ursprungliga mindre koret och det nuvarande började uppföras med sina höga vackra valv och höga gotiska fönster. Samtidigt fick kyrkan under korgolvet en treskeppig krypta, eller ett gravkor med enkla tunnvalv. Tillsammans med Lunds domkyrka och Västra Ingelstads kyrka är den ensam i Skåne om att ha krypta. Den krypta som finns i Dalby räknas inte, då den egentligen ursprungligen var en förhall till kyrkan. I koret finns ett väldigt speciellt renässansaltare med baldakin som är daterat till 1604 och som sannolikt är tillverkat av Daniel Thomisen i Malmö. Han dog dock innan altaruppsatsen var klar och därför har någon annan slutfört arbetet. Den centrala delen av altaruppsatsen består av tio texttavlor som förutom nattvardens instiftelseord också innehåller citat ur Gamla testamentet och Paulus brev. Högst upp på baldakinens topp ser vi i en portal Kristus som segrare. Altaret har tidigare haft betydligt kraftigare färger men fick sin nuvarande ljusa färgsättning vid en ommålning 1762 av Malmömålaren Håll. I kyrkan hänger rester av vad som sannolikt varit en altartavla, en så kallad triptyk från mitten av 1500-talet. Den mittersta delen visar bilder av Sankt Olof, omgiven av Sankta Gertrud och Sankt Göran. Tavlorna har under en period använts som antemensalie, alltså ett förstycke som täckte framsidan på altaret, och ska stå av för att passa till altarbordets mått. Glasmålningarna som tidigare fanns i kyrkan och som bland annat återger Kristus på korset, aposteln Johannes samt Sankt Laurentius flyttades på 1800-talet till Historiska museet i Lund där de sedan var magasinerade i mer än 100 år innan det återupptäcktes. Där fanns också två glasmålningar från 1500-talet föreställande Hansa Koggar och namnen Klaus Laurensen och Svend Torsen och kanske var fönstren insatta för att hedra dessa båda skanörborgare eller danska handelsmän. De glasmålningar med små motiv som nu finns i långhusets söderfönster är kopior som överlämnades 1955. Predikstolen från 1600-talet blev ommålad 1762. I slutet av 1800-talet tog man bort all färg, något som man även gjorde med klockarbänken och prästbänken från 1600-talet. Det senmedeltida krucifix som hänger i korvalvet blev också målat 1762 men klarade sig från senare hårdhänta restaureringar. Dopfunten kan eventuellt vara från 1100-talet, men mer troligt är att den anförskaffades först vid slutet av 1300-talet. På en av de åtta sidorna avbildas Sankt Olof som är kyrkans skyddshelgon, och på locket ser vi Petrus. Motivskeppet är en fregatt med 25 kanoner som skänktes till kyrkan på 1760-talet av skepparelaget till stan. Vid en renovering av kyrkan i början av förra seklet hittades ett stycke ihoprullad pergament i skeppet men vad som stod där vet vi inte eftersom pergamentet som då lades tillbaka oläst sedan dess är försvunnet. För när man återtog ner skeppet på 1980-talet var dokumentet borta.